jag tror vi behöver undersöka vad vill våra brukare ha ute mer på ett annat sätt. Och jag tror att det här är ett väldigt bra sätt att göra det på. Utan att det kostar en massa pengar, utan att det är långdragna processer. Och det blir också väldigt tydligt att snabbt kunna visa på någonting konkret i verksamheten. Uddevalla kommun hade ett av de första pilotprojekten som gick igenom innovationsguiden. Inom hemtjänsten ville kommunen öka tryggheten bland de boende och ville se hur man kunde göra det utifrån brukarnas eget perspektiv och idéer. Och vi pratar också om att vi ska utveckla vår verksamhet utifrån ett brukarperspektiv. Och för det krävs ju då att man har metoder och verktyg som stödjer det tankesättet eller den ansatsen. Och det var så som jag såg att det här med innovationsguiden är ett jättebra exempel på att kunna få möjlighet att lära oss den typen av metoder och verktyg. En process för att jobba brukarorienterat eller utgå ifrån det. För de grupper som deltar i innovationsguiden handlar det om att på djupet undersöka och förstå behoven hos patienter, besökare, företagare eller vilka användare av en tjänst nu är. I Uddevalla använder man flera olika metoder för att undersöka vad som skapade trygghet hos personer med hemtjänst, men också bland äldre som inte hade det. Där valde vi att använda det här med dagbok. Så vi utvecklade en variant av den mallen som vi fick från SKL. Eller från innovationsguiden. Så tog vi och gjorde en liten anpassning kan man säga för att det skulle passa vårt uppdrag eller vår frågeställning, utmaning som vi hade med oss. Den hade vi som ett underlag, men vi gjorde också intervjuer med brukare då. Både seniorer med hemtjänst men också seniorer utan hemtjänst. Så vi jämförde två grupper kan man säga. Vad är det då som skapar trygghet, delaktighet och tillgänglighet? Totalt 16 personer fick under en tid skriva dagbok om sin vardag med fokus på trygghet. Svaren från dagböckerna och en rad personliga intervjuer visade på en stor bredd av olika behov och känslor. Mycket var självklart saker som man visste innan. Det var ändå väldigt skönt att kunna få brukarens perspektiv på det hela. För att det oftast är det ju att vi tror oss veta vad brukarna ute behöver. Nu blev det ett helt annat perspektiv. Att vi utifrån det brukarna kunde förmedla till oss genom deras dagböcker så blev det tydligt. Man var väldigt, väldigt nöjd med de personer som kom och stöttade dem hemma. Det är en trygghet för dem när de kommer samtidigt som att det var en viss otrygghet för att man inte visste vem som kommer på nästa besök då, som blev våran utmaning egentligen. Projektgruppen började nu fokusera på att hitta idéer på hur man kunde undanröja den där känslan. Att det inte kändes helt tryggt när okända människor från hemtjänsten knackade på. Man funderade ut en rad olika idéer som kunde testas enkelt med de boende. Sen kom vi in på det här att det borde, eftersom vi redan har det som ett arbetssätt i Uddevalla, att varje hemtjänstpersonal har en mobil och använder sig av den både genom att dokumentera och se sin planering för dagen. Att det borde kunna gå och lägga in foto där som man lätt kan visa. Det är Andrea. Andrea? Ja, så hon. Ja, henne känner jag igen. Ja, det blir bra. Och så har vi det var väldigt här. Enkelt egentligen i mobilen direkt att kunna visa en bild på den personen som skulle komma. Och det gjorde man automatiskt då när man gick därifrån så att man la in det i att nästa besök så kommer den här personen. Och det här var ju ingenting som, det var ju ingen brukare som sa att vi vill se foto på vem som kommer på nästa besök. Men eftersom det blev väldigt tydligt att det var en sak som skapar otrygghet att man kanske inte visste vem Lisa är som kommer på nästa besök eller vi kan namnge vilken person det är. Och speciellt om det kommer nya vikarier och semestervikarier. För att testa idén använde man i Uddevalla alltså telefoner som redan fanns i bruk och installerade gratisappen Dropbox där alla i personalen la in en bild på sig själv. Även om det är en komplicerad tjänst så använder man en enkel prototyp för att inte fastna i långa utvecklingsprocesser. Försöket gjordes nu på en hemtjänstavdelning och föll väl ut. Jag har ju bara fått positiv respons på det, både från personalen och framförallt från brukarna. Att de tycker det är ett väldigt bra sätt, även när det kommer ny person, alltså en ny brukare som inte känner den personalen som jobbar här så kan man ju visa och man kan ju använda det på flera olika sätt. Och det gjorde ju själva analysen sen när vi samlade in uppföljningen, när vi gjorde utvärdering. Så blev det väldigt enkelt att sammanställa den för det var ingen som inte var nöjd eller så med det utan det mottogs väldigt positivt. De grupper som deltar i innovationsguiden går alla igenom en liknande process. Här började Uddevalla kommun med att ringa in ett utvecklingsområde, i det här fallet tryggheten för de boende med hemtjänst. Genom flera olika metoder
undersökte man vad som gjorde att de boende kände sig trygga eller otrygga. Man smalnade av området och började fokusera på hemtjänstbesöken, där man plockade fram olika idéer. En av idéerna testades med hjälp av en enkel prototyp och den här gången gav det gott resultat. Nu planerar man för ett större test där fler hemtjänstenheter deltar. Det finns cirka 15 hemtjänstgrupper i Uddevalla, tror jag. Och då är det bättre att göra en grupp i taget. Så att då ska vi ta en grupp och så ska vi använda oss av personal här på Hedegärde då, som får hjälpa till att förmedla budskapet och sen även hjälpa till och starta upp det med dropp också med bilder och så. Vi har fått ett exempel på också vad vi har gjort och visa på hur vi har använt de här mallar och annat. Och jag upplever att det har varit väldigt tilltalande för de som har varit med. Att det har varit inspirerande och att det känns som vettiga och enkla och väldigt konkreta verktyg att ta med sig. Men naturligtvis, det är ju en resursfråga, det tar tid att kunna göra den här typen av lite djupare och inte bara springa på lösningen utan backa bandet faktiskt och förstå på riktigt. Nu så här i efterhand så kan det kännas som att det är ett vanligt arbetssätt, för jag har mer med det väldigt mycket i andra processer än om jag kanske inte har implementerat det hos andra, men hos mig själv så ligger den grundtanken kvar och just det här att det att man vågar prova olika saker, att man vågar misslyckas. Nu blir det här ett väldigt lyckat projekt, men det blir ändå väldigt tydligt att man vågar, alltså det är inte farligt att misslyckas. Jag är ganska övertygad om att det hade blivit en längre process om vi inte hade gått igenom den här typen av metodik där man ganska snabbt ska kunna få upp saker för att testa och se om det överhuvudtaget är intressant eller flyger. Och det kan man också få ytterligare insikter ifrån som gör att man snabbt kan ändra, göra om, testa på nytt utan att det kostar en massa pengar, utan att det är långdragna processer. Och det blir också väldigt tydligt att snabbt kunna visa på någonting konkret i verksamheten. Jag tror ändå att det här blir ett nytt sätt att tänka. Att vi behöver inte pracka på kanske alltid våra brukare. Alltså, jag tror vi behöver undersöka vad vill våra brukare ha. Och jag tror att det här är ett väldigt bra sätt att göra det på.